Combien? Combien? What the freak? I can't leave that. Så ja, hörni, nu är det dags för ännu mer Friday Night Funkin'. Men lite fort innan vi hoppar in i det här spelet har jag märkt att väldigt många andra youtubers har gjort hela freestyles med musikvideor innan de börjar spela spelet. Och jag tänkte liksom, varför inte hoppa på den trenden? För ni vet ju redan att jag är freestyle-legendaren, så liksom bara... Stop the cap! På riktigt. Så det är precis vad jag kommer göra just nu. Freestyle Martin, ta över. Martin Rockström är mitt namn, yes han är tillbaks för din Funkin är spelet så dags att byta fas. Har ni glömt vem ni muckar med för det har inte jag. Jag är väl förberedd så var redo för ett genomslag. Det här spelet är som gjort för mig. Den förra episoden gick ju faktiskt helt okej. Ja det gick ju väldigt bra, jag har det i mitt DNA. Och om ni försöker testa mig så dra det att föredra. Daddy dearest, spooky months. Och Pico, du är ju på en ännu lägre nivå. Så ni får köra hårt för det kommer vara svårt. Oavsett om det är en boss så kan ni inte slå oss. Nu är det inte alls lång tid kvar innan vi hoppar in i spelet, vinner och drar. Så hämta ett försvar, jag alltid har. För när jag går all in, ja då säger vi dem av. Nu tror jag ni förstår att jag tar spelet seriöst. Jag leker inga lekar och jag rappar helt avbrottslöst. Och jag kommer göra allt för att vinna. Efter jag har rappat kommer hela huset att brinna. Så nu är det dags att börja dominera. Och jag kommer sluta rappa, lägga borsen numera. Och inte för att jag är trött eller så, men ni vet vem ni muckar med när ni hör orden. Men så välkommen till en video då jag med Rockström ska köra lite mer Friday Night Funkin. Men okej, ni ser det större den här videon vill jag såklart ge shoutouts till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är Kim Brandt, Liam Salén, Arken A, Gibbon 146, Fearless Lux 14, Vilo Spelar, Läge Gaming och Jessica Nilsson. Tack så otroligt mycket för att ni har blivit medlemmar på min kanal. Det stöttar mig verkligen så otroligt roligt mycket, det menar jag. Och jag prenumererar såklart på alla som är medlemmar på min kanal. Och om ni också skulle kunna göra det så hade det verkligen varit så otroligt snällt av er. För länkarna till deras kanaler finns ju såklart i beskrivningen. Och ni kan ju såklart ångra er i framtiden. Men okej, roligt, tillbaks till videon. Så hörni, nu är det äntligen dags att återigen återvända till det här spelet. Herre min gud vad mycket jag längtat till en del två av det här alltså. Eftersom som ni redan borde veta så har jag gjort en episod av det här spelet för ungefär en månad sedan nu tror jag. Herre min gud vad mycket jag älskade det här spelet alltså. Och det var precis vad ni också verkade göra, så därför är vi här för en del två. Och ni måste hålla med om att den där freestylen blev riktigt bra. Yeah. Jag tänker faktiskt inte dra upp det här introt ännu längre utan jag kommer förklara lite mer vad jag tänkte göra när vi väl hoppar in i det här spelet. Men bara lite fort innan vi dyker in i det här spelet, hörni, om ni skulle tycka om vad ni ser i den här videon så hade en prenumerant verkligen, verkligen uppskattas. Ni behöver såklart inte prenumerera men det är ju helt gratis. Och det tar ju bara några sekunder och det hade fått mig ett steg närmare att nå mitt mål på 100 000 prenumeranter innan 2022. Och by the way, om ni vill se mer av det här spelet, 4 500 likes, det hade ju inte skadat liksom. Okej, och nu kan jag verkligen inte vänta att hoppa in i det här spelet och lyssna på de här sjuka beatsen igen. Så jag har inte så mycket mer att säga, jag tycker att vi hoppar tillbaka in i Friday Night Funkin. Men okej, nu är vi tillbaka i Friday Night Funkin. Hörru, vi är tillbaka i den här helt sjuka menyn igen. Alltså jag kan inte klara av det här bitet. Har ni glömt mig? Okej, ni klarar verkligen inte om att vara här längre. Så vi trycker på enter och hoppar tillbaka in i det här fila lilla spelet. Fila. What? Och men sådär. Och sen i senaste episoden så har det faktiskt släppts en ny uppdatering av det här spelet. Och i den uppdateringen så har det bland annat släppts en helt ny vecka. Alltså en vecka 7. Men om vi scrollar ner här så kanske ni ser att datfiken finns inte här. Jag förklarar det väldigt dåligt i videon. Men helt enkelt, vecka 7 finns bara på webbversionen av spelet. Så när vi ska köra vecka 7 senare i episoden, då kommer jag byta till den versionen. Ganska sjukt ändå att vi lyckades klara alla de här tre veckorna på hard på första försöket ändå. Men ni sa det att de här veckorna här nere kommer vara 1000 gånger svårare, så... Ja, vi får se hur det här går hörni. Okej, men då tycker jag att vi börjar med vecka 4. Och på den här veckan ska vi möta Mommy Must Murder. Ja, freak. Och här står hon alltså. Hon ser inte ut som en person man vill mucka med hörni. Inte överhuvudtaget alltså. Men okej hörni, då antar jag att det äntligen är dags att hoppa in i vecka nummer 4. Mommy Must Murder. Nu jäkla ska du få spö, okej. Eller jag vet inte hörni, det kanske går skit. Men vi får hoppas på det bästa. Kom igen, håll tummarna. Hålla hennes ögon just nu. Oh my god. Riktigt bra start. Den här freaky musiken, okej, okay, mäta den på bra sidan. Yes. Oh my god, sångrösten on point. Men kolla hur hon rör sig. Oh my god, 80 meter i sekunden. Det är allt jag ser, det är allt jag ser. Oh my god, hon bryter nästan lagarna med den. What? Hur gör vi det här just nu? Oh my god. Yes, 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 yes. Oh my god, den här freaky musiken. Tänk inte på det här dock, tänk inte på det här. Fokusera, yes. God. Jag kan inte göra det. Jag kan inte göra det. Men vänta. Jag kan inte. Yes. Oh my god, det går nästan typ. Hur?
Hur kan det nästan funka? Jag förstår inte. Jag trycker random tangenter. Kolla, dansar i bakgrunden. Vad fick de på med? De får inte dansa. De distraherar min vid. Oh my god! Ba, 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 ba. Oh my god, jag kan inte det här. Kom igen, lev in i musiken. Nu gör vi det. Hon glitchar på riktigt. Hon glitchar på riktigt. Hon är en robot. Klarar inte av det här. Klarar inte av det här. Och vi kör i kör. Hur gör vi det? Kolla med den. Oh my god. Alltså, om ni ser att det där inte är en legendarisk start, då är ni här borta från vältet, okej? Okay. Hallå, ta flickande människor. Nu kör vi! Oh my god, jag är så inne i det här. Förlåt för att jag är så exalterad. Men jag vet inte vad det är med det här spelet, det är sjukt. Okej. Okay. Jag hör dig. Det ser ändå avklarbart ut liksom. Kom igen. Ta flick, here we go. Yes. En trippel där, ja. Fint. Oh my god. Hon går verkligen all in. Det här är helt sjukt. Kom igen. Ta med micken. Here we go. Yes, come on. Det här går inte. De här monstren är ju helt sjuka. Bryter de på någon freaking spot? De ligger igen. Bra, kom igen då. Nej. Ta freak. Hörni, vi kan dö nu. Vi kan dö nu. Eller inte. Oh my god. What? Oh my god. Nej. Kom igen. Håll tummarna hörni. Nu gör vi det här. Tillsammans gör vi det här. Eller inte. Men maten. Jag missar hälften. Och ändå vrider de på nyckeln. Ändå vrider de på nyckeln i bakgrunden. What? Kom igen. Yes. De där. Hur? Vem kan göra det där? Snälla. Säg inte att jag ska göra det här. Om jag ska göra det hon precis gjorde, då är vi illa ute. Okej, okay. Tack. Tack, okej, okay. Kom igen. Nej. Den var över så fort. Det här är helt sjukt. Det här är riktigt helt sjukt, okej, okay. Tänk sista månaden, sen har vi klarat den här på första försök igen. What the freak. Ni behöver träffa bra. Nej, det här går för fort. Oh my god. What? Nej. Oh, what the freak! Vad är det här? Nej! Oh my god! Men jag kan inte... Jag ser ju inte vad som händer! Oh my god! Okej! Okay. Here we go! Mätaren! Hörni, jag vet inte om det går så här dåligt innan. Det här kan vara slutet. Kom igen! Vi kan inte förlora sprint så här långt in! Oh my god! Jag kan inte det här. Alltså kolla på den, what the freak. Jag kan inte det här. Jag kan inte det här. Okej, okay. Jag har dig just nu, jag har dig. Yes. Jag kan inte det här, mitt hår är i vägen. What the freak. Jag kan inte det här, oh my god. Jag får ta det. Oh my god, ett, det där droppet var det sjukaste jag hört. Två, vem kan klara det där på riktigt? Okej, så startar vi om. Sådär, okej, så vart börjar vi då? Måste vi på riktigt köra om hela veckan nu? Eller, var startar vi ifrån? Jag tror att det där är... Det där är den nu, hörni. Det där är den vi var på. Okej, vi kör direkt, hörni. Inget klipp. Vi kör igång. Jag går i långkalsong. Okej, hörni, vi börjar komma fram till där vi dog nyss. Jag tror det kommer nu, hörni. Here we go. Fokusera. Ja, här är det hörni, här är det. Oh my god. Kom igen, fokusera. Tyst nu. Men vi lever, jag missar alla de där. Men vi lever, kom igen. Vi måste ta upp där. Yes. Oh my god, här är jag sjukt. Aj. Oh my god. Jag förstår inte hur man ska göra det här. Det här är helt omöjligt. Nu kör vi.
Kom igen. Det är typ tre man ska trycka på rad. Sådär ja. Okej, okay, jag borde kunna göra det. Kom igen. Asså. Jag borde kunna göra det. No. Oh my god. Hur lever vi här? Alltså jag vet inte hur man ska göra det. Jag har ingen aning. Men nu kör vi. Nu kör vi. Here we go. Yes. Alltså jag kan inte. Oh my god. Oh my god. Den här musiken. Sådär ska jag spela mätan. Nu gör vi det. Nu gör vi det. En gång för alla, Uni. En gång för alla. Yes. Men det här är helt sjukt. Aj då. Kom igen. Kom igen då. Snälla sätt den här banan av snart. Kom igen. Det kan inte vara så mycket kvar. Here we go. Sätt den av snart. En gång till klarar av. Men mer än där. Jag vet inte om jag klarar av en gång till. Den avklarad. Den här freaking veckan var no joke. Eller med de första veckorna gick ju ändå bra, men så kommer den sista från ingenstans. De framtida veckorna, jag vet inte om jag kan det här. Men då är det väl dags att gå till vecka nummer 5. Och här kör vi mot Red Snow. Är det på riktigt pappan och mamman på samma gång? Ja. Och på den här veckan finns det ju också tre banor. Det är Cocoa, det är Eggnog och Winter Horrorland. Det tycker jag om hur det låter, hörni. Okej, och nu har vi egentligen bara en sak kvar att göra. Och det är att hoppa in i den här veckan och börja dominera. Så det är precis vad vi gör just nu, hörni. Here we go, värm upp händerna återigen. Nu ska vi gå, Elin. Kolla, det är freaking jultema här just nu. Kanske lite sent för det är maj just nu, men tänk inte på det. Varför riktar han en pistol mot tomten just nu? Jag har så många frågor. Okej, men pappan börjar. Han går all in medan vi pratar. Och nu tar vi över. Och vi går också all in, okej. Here we go, fokusera. Yes. Ser ni våran julkostym eller? Det här är för freaking bra. Det här är för freaking bra. Okej, okay, nu tar hon över med. De kör tillsammans. Jag ser det här. Okej, okay. För oss. Åh, de här tonerna. Herre min gud, jag kan inte det här. Okej, vi missar en. Men det är bra nog. Va, bra nog? Jag menar, kolla mätaren. Den ligger hur bra som helst just nu. Han tar över igen. Okej, okay. Där är vi, Bippo. Okej, okay, jag ser dig. Ja, så är det dags för oss att köra Bippo-delen sen. Kom igen. Bippo, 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 Bippo. Jag ser det just nu. Och så går hon upp ännu högre och kör det där. Är det för bra just nu? What? De kommer spräcka mina freaking trumhinnor med den här tonen. Herre min gud. Jag var inte redo för det där. Jag var inte redo för det där. Det är för bra just nu. Alltså varför riktar du den där på fingret? Vi kör direkt. De switchar upp på oss. Jag ser dig. What the freak? Jag menar inte på det här. Jag menar inte på det här. Here we go. What? Vi dominerade nästan det där. Herregud, what the freak. Jag blir imponerad av mig själv just nu. Oh my. Det här är helt sjukt just nu. Och kolla mätaren. Hallå. Okej, okay, kör direkt på nästa bana. Here we go. What? Okej, okay, tempo höjdes direkt med 500 miljarder. Men vi kör. Kom igen. Yes. Oh my god. Jag kan inte det där. Yes. Okej, okay. Hon går all in just nu. Hon går all in just nu. Kom igen då. Kom igen då. Det gör vi med. Aj då. Åh, jag kan inte göra dem där. Jag kan inte göra dem där rullgrejerna. Herre min gud. Rullgrejerna, what freak. What? Oh, han går ännu mer all in. Kom igen. Sluta rikta den där mot tomten så är jag all good. Kom igen. Hörni, vi får inte bra. What? Hur länge vi får från det så långt fram? Oh my god. Oh my freaking god. Alltså, hör ni det här bitet just nu eller? Men det är för bra. Det är för bra. Yes. Alltså, det är för fint. Jag missar för lite pizza egentligen. Vi kör direkt. Jag är inte redo för sånt där. Åh, men gissa om vi levererar just nu. Darfreak, hon glissar återigen. What? Vi fortsätter. Jag är inte redo för det. Yes. Oh my god.
på pa. Alltså, det är för freaking bra. Jag måste vara tyst, förlåt. Yes. Okej, okay. Jag ser det just nu. What the freak, what the freak är det som händer just nu? Förlåt mig röst just nu. What? Vem är det där just nu? Han har blod i ögon. What the freak, hallå? Vad är det här just nu? Oh my god, jag blev på riktigt tårögd. What the freak är det som händer? What? Det är lugnt tempo, men det är svårt. What the freak, jag har rysningar över hela kroppen. Vad är det som händer just nu? Ingen varnade för att det skulle vara en freaking jumpscare det här. Okay. Den här texten dock. Oh my god. Pa. Okej, försök att vara glad över det här. Men du ska inte vara glad över det här just nu. What the freak. Oh my god. Han slog den där noterna. Oh my god. Oh my. Pa. Jag kommer vinna den här skiten. Alltså det är så bra att jag inte klarar av det här. Oh my god. Pa. Yes. Pa. Jag kan inte det. What? Okej, okay, speedar upp det lite. Alltså, jag har dig. Yes. Pa. What? Jag har så många frågor efter den här veckan. Ingen varnade mig om att det skulle vara en freaking jumpscare i det här spelet. Vad var det där? Då är det verkligen ingenting jag hatar på. Alltså, det såg ut som en freaking citron på ben. Och det här spelet blir på riktigt bara bättre och bättre ju mer vi spelar. Då går vi till vecka nummer 6. Jag vet inte om den här kan toppa vecka nummer 5 just nu, men vi får väl helt enkelt se. Okej, och här kör vi mot Hating Simulator Fit Mowling. What? Da freak. Åh, oh, kolla på bilden, det är så här en gammal spelkonsol. Kommer vi på riktigt köra mot en gammal spelkonsol? What? Da freak. Jag har ingen aning, men det kvarstår ju att se. Här finns också tre banor och det är Senpai, Roses och Thorns. Ska inte ljuga, jag är otroligt exalterad att se vad den här veckan handlar om. Så vi kör igång på hard. Och det är dags att leverera. Vi dog på riktigt inte på den förra veckan heller. What? What the freak är det som händer här? Ah, en ny person har kommit hit för att hitta äkta kärlek. Okej, antar vi att han snackar om oss? What the freak? Så är det någon mellan två män ska bestämma vad hennes vackra hjärta ska vara? Oh, så fightar vi liksom mot hennes kärlek, okej? Okay. Och så kommer vi in och säger beep booba, vi kan bara riktigt inte säga något bättre. Okej, okay. Och försök om. Hela spelet är det här temat. Du skämtar med mig. Det här spelet kommer aldrig sluta för mig. Okej, okay. In i groovet just nu. Det här är helt sjukt. Två på samma gång, och vi nailar det. Yes. Mäter den direkt dit. Så jäkla bra, det är min sida, hennes kärlek ska vara okej, okay, och du kan inte förändra det. Fin liten låt, tycker du om det? Helt okej tempo med, inte för fort. Nope. Hur missar jag den där? Förklara med tre ord hur jag freaking missar den där just nu. Han går all in vid sidan av mig. Han går. Och jag körde ner istället för what the freak. Vad var det där? Oh my god, jag kan inte det här. Okej, okay. Så här. Åh nej, om jag ska göra den där, då är vi illa ute. Då är vi illa ute. Och gissa vad jag ska. Jag tror vi ändå gjorde det ganska bra då. Okej, okay, fortsätt så. Aj då. Men mätaren, det säger allt. Mätaren säger alla ord. Kom igen. Yes. Oh, två på samma gång, så jäkla snyggt. Hur lång är den här freaking låten, herregud? Den har ingen stopp. Den har riktigt ingen stopp. Det var riktigt inte så att vi börjar. Herregud, det drar mig inte bra. Jag kan inte acceptera det där. Vi måste ta igen det här just nu, hörni. Here we go, ja. Yes. Kom igen då. Ta igen det här just nu. Och det var precis vad vi gjorde. Oh your freaking feet. Oh my god. Han blir rasande just nu. Inte roligt för en ful orm.
What the freak står du och snackar om? Men den här gången kommer jag riva av dina bort direkt efter din tjej blir klam. Okej, det låter som att vi inte läser det där just nu. Boop, beep, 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 bush, bra, boop. What the freak som jag säger just nu. Han är fortfarande arg. Vad har ni där just nu? Oh my god. Låt oss någon bara skulle höra på radio. Cowboy Sprite på musiken. Alltså, du är för bra. Okej, okej. Fortsätt köra. Jag kan klara av det där då. Tro mig. Kolla på det där. Ba, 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 ba. Yes! Vi gör det här. Och vi ska vinna en oavsett vad. Yes. Aj då. Aj då. Men hur ligger mätare där? Jag har så freaking många frågor. Freak. Okej, okay, de där musklerna klarar inte jag. Tre på samma gång, två på samma gång. Okej, okay. Det händer för mycket just nu, oh my god. Oh my god, kolla mätaren. Okej, okay, den här gången gick det inte så bra som jag trodde. Nu lever vi, oh my god, vi är precis där. Vi är precis där, jag klarar inte av det här, kom igen då. Yes, oh, vi kommer upp rakt ifrån grunden, utifrån graven och vinner och dominerar. Okej, okay, och han tar igen det ganska hårt. Okej, okay. Alltså, räknas den här ändå? Jag antar väl att göra det, han kommer vara rasande. Vad är det här? What the freak? Vad är det jag säger just nu? Vad är det jag säger just nu? Vem är det där nere? What? Oh my god, direkt kontakt med äkta människor efter att ha varit fast här inne så länge. What, så är det här typ ett inre demon av den här killen? Vad är det som händer? Och henne av alla personer! Jag kommer få hennes pappa att betala efter allt han har gjort till mig och alla andra. What, jag fick snacka om Daddy Dearest nu? Det bryr väl inte om att denna kroppar blir lånade, va? Det är ju bara rättvist. What the freak? Vad snackar han om just nu? Vi säger inte ens någonting. What? Vem är det där just nu? Vem är det där? Yes, vi går all in. Oh my god, jag missade en direkt, men det är den enda jag ska missa. Ta tillbaks där. What? Oh my god. Vi ska slå den här jackan om det är det sista jag gör just nu. Oh my god, jag tryckte fel. Okej. Okay. Bra start. Men det där, det där. Oh, freak. Oh my god. Och hon kommer bara sitta där och inte hjälpa mig liksom. Oh my god. Den där killen är no joke. Eller killen, jag vet inte ens vad fan det är. Jag kan inte det här. Det här är för svårt. Det här är för svårt. Vill jag med fortfarande? Oh my god. Vi slår på en tajskort. Kom igen då. Nu vinner vi det här. Nu vinner vi det här. Nu vinner vi mot den här jacken. En gång för alla. Jag kan inte ens prata. Och jag kan heller inte vinna. Jag försöker typ se vad som händer. Men mina fingrar kan inte röra sig så här fort nog. Oh my god. Är det här high score? Ja. Här kan vi få poäng. Här kan vi få poäng. Här kan vi börja leda igen. Med de här långsamma delarna. Det är de här vi måste bli bättre på. Såja, kolla på det där, vi är i mitten igen. Såja, kom igen då, kom igen då. Okej, okej, okej. Ser bra ut, ser bra ut i deals. Kom igen. Oh my god, han freaking spassar. Okej, okej, vi lever, vi lever. Yes, yes. Vi pepprar. Oh, vi lever. Se att det här är slutet. Se att det här är slutet just nu. Snälla, håll tummarna hörni. Snälla, håll tummarna. Vi gör det här tillsammans just nu. Yes. Och det är ingenting jag bara säger på riktigt. Vad är det jag säger? Oh my god. Det här spelet är helt sjukt. Nu har vi alltså mött både en citron på ben och en freaking inre demon av den där killen.
Va? Okej, då har vi alltså bara en vecka kvar och det är vecka 7, men den finns ju bara på webben, så jag antar väl att vi byter till webbversionen och så kommer jag tillbaks då. Okej, sådär hörni, så här är vi helt enkelt i webbversionen. Som ni kanske hör så är ljudkvalitet lite sämre här, men det gör ju absolut ingenting, för att om vi nu ska landa ner så har vi vecka 7 här, let's go! Okej, så switchar den skiten på hard. På vecka nummer 7 så kör vi mot Tankman, vilket är den där killen där. Han ser inte ut som han leker några lekar heller, hörni. Och på den här veckan finns det också tre banor, vilket vi tycker om. Det är det är Guns och det är Stress. Och ni har faktiskt skrivit om att den här veckan ska vara helt sjuk, så jag tycker att vi kör igång. Och så litar jag på er, så får vi se hur det här går. What? Det finns en laddningsskärm här. Ska vi njuta lite mer av den här låten? Alltså, det här är så bra. Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Well, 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 what do we got here? What? En freaking cutscene. We should just kill you, but what the hell? It's been a boring day. Let's see what you got. Yeah. Mhm. Let's see what you got. Okay. What? Me? Come here, come here. Snälla. What? What are those splash grejer? What? What are that? What? Oh my god. Vilken step up det här är. What? Jag kan inte ha någon där. Nu lever vi. That was terrible. Puerto Rico, okay, sänk volymen lite just nu. Wow. Det där var den första av de tre banorna som jag antar blir svårare och svårare. Det här kan bli svårt. Okej, då, nu startar vi väl om. Så får vi se hur det här går. Alltså, det här är en mardröm på riktigt alltså. Okej, okej, ingen kanske den här gången. Okej, my god. Alltså, ser ni det här? Ser ni det här? Men vad är det där för splash-grej? Det kanske är när vi får en perfekt att det splashar då. Det tycker jag om. Det tycker jag om. My god. Förlåt att jag smeker era trumhinnor, men min stämband är helt... Men det här går ju inte. Men hur förlorar jag ingen liv om det här? Oh my god. What? Alltså den här låten. Jag älskar den på riktigt. Det här är en mardröm. What? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Han går all in. Och det gör inte jag. Oh my god. Okej, kom igen. Vi gör det här. Vi gör det här. Vi gör det här på hard just nu. Kom igen. Håll tummarna. Så gör vi det här. Kom igen då. Lite högre tror jag. Vi kan göra det här. Vi kan göra det här. Vad är det för pansarvagn på den? Alltså jag älskar det där. Och vi slutar så där bra. Oh my god. Och så laddar skärmen igen. Det här är för mycket att ta in, hörni. Okej, är den till katsin? Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. Oh my god, den här jäken just nu. Ser du den en gång till, då ska du få se på grejer. Eller det där räcker faktiskt. Nu ska du få se på grejer, okej? Jag har elgitarren. Jag har elgitarren, eller vad fan, det där låter som en motorsåg. What? Oh my god. Upp med händerna gör de. Okej. Kom igen. Yes. Upp med händerna, hörni. Upp med händerna. Here we go. Kom igen. What? Oh my god. Han snackar om tight bars. Det där är inte tight bars. Oh my god. Jag kan inte göra någon annan än skaka. Oh my god. Okej, ta det lugnt. Ta det lugnt. Kolla på en just nu. Oh my god, skrämde skiten. Maybe if you had more friends you'd be less depressed and play better. Wow. Alltså, det där går inte. Det där går inte. Det där går inte. Och om det tror det går, då är du från vettet. Here we go. På
samma del igen tror jag. Mina ögon kan inte se vad som händer, kolla på mätaren. Okej, okay, om vi gör det här just nu, då är det playen av hela året. Ja. Okej, okay, för att ni ska förstå hur fort jag freaking trycker på mina patienter, hämtar jag en freaking kamera just nu så jag ska spela in mina freaking patienter. För det här, ni måste se det här. Okej, okay, så kör vi igen och nu kan ni se hur freaking fort jag måste trycka på det här. Okej, okay, here we go. My god. Okej, okay, det här ser bra ut. Det är så där det ska gå på starten, för då har vi liksom bättre senare. Kom igen då. Alltså jag förstår inte vad som händer. Jag förstår inte vad som händer. Jag rappar som fort som mina händer går när jag spelar detta spelet med mina tår. Jag vet inte vad jag snackar om. Inte min mamma heller. Men då, det är här vi brukar då. What? Det här vi brukar då. Och det är där vi kommer fortsätta då. My dead grandmother has four little fingers. Come on. Da, freak. Alltså va, va. Men det är typ här vi brukar då. Kom igen. Alltså, va? The only thing you're funkin' tonight is your sock. Det är alltid där! Åh, vi var så nära med! Vi klarar det! Vi har kommit längre än vad vi någonsin har gjort! Kom igen! Ja. Nej, nej. Oh, jag var så freaking nära på någonting jag ville komma till. That's what I would say if you weren't such a goddamn failure. Alltså, hör ni hur han freaking hatar på mig? Yes! Vi klarar det igen. Vi klarar det igen. Kom igen. Fortsätt så. Fortsätt så. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Yes, nu gör vi det. Kom igen. Vad händer? Vad händer? Inte så länge, snälla. Men jag... Okej, okay, där har vi nått den punkten där jag undrar om det här faktiskt är möjligt. Oh my god, jag är tillbaka på den långa delen, hörni. Nu kör vi. Jag ger upp, hörni. Nu har jag spelat in på riktigt över 2 timmar. Jag tror att det börjar vara dags att gå härifrån. Oh my god, vad sjukt den här episoden var. Okej, så vi körde helt enkelt vecka 4. Den var helt sjuk, men så kom vi till vecka 5. Så kom den där freaking citronkillen fram. Så till vecka 6 så kom den där demonen fram. Och så vecka 7. Jag ljuger på riktigt inte om jag säger att den här veckan på Hard var något av det svåraste jag gjort i mitt liv. Okej, hörni, så där är vi helt enkelt episod 2 av Friday Night Funkin'. Och hörni, nu kan vi mer eller mindre säga att ni inte gjorde mindre så att de kommande veckorna skulle bli svårare. Det här var på riktigt helt sjukt. Right, så om ni vill se mig försöka med på det här spelet igen, 4500 likes, så kommer det mer om det här. Och just det, och ni har faktiskt också berättat om att det finns massor med mods i det här spelet med folk som har gjort helt egna banor. Och det ska faktiskt finnas några väldigt bra och otroligt svåra sådana mods. Så om ni vill se mig försöka på det här spelet igen på vecka 7 och några mods, 4500 likes är det som gäller. Men det kan ni stämma för den här videon till jag och Rockstream har kört lite mer Friday Night Funkin'. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Så ni tycker att ni kollar på den här videon, likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då!